TV-soffa. Vad menar du? Programmet handlar om tittare som tittar på TV. Tittar på TV. Det kanske är superkul. Ja, ska vi titta på TV-tittarna? Jättekonstigt. Det är jättebra. Jag fattar inte. Så jag får veta vad folk tycker om mig. Lite kul är det. Svårt att förklara, men kul att se. Jag orkar inte. Titta in hos Sveriges skönaste TV-tittare. Premiär för TV-soffan. Söndag 8:30 i TV4.